Jag är ju gammal lärare, eller jag började som lärare i Stockholms stad. För mig var det en fantastisk start i skolan. Jag visste inte alls att jag ville bli lärare. Och så upptäckte jag hur fantastiskt kul det var att jobba med barn och ungdomar. Och sen kände jag att jag ville komma vidare. Och då sökte jag mig ut till ett lite tyngre område då, socioekonomiskt. Där är jag nu, Grimsta. Och har blivit rektor också. Tjena! Skönt med lov, eller? Ja. Det är absolut... Det viktigaste för mig är att få vara med och jämna ut orättvisor, att liksom bidra till det här kompensatoriska, att kunna faktiskt att vi kan ta beslut på skolan som når ända ut till enskilda elever och familjer som gör att deras tillvaro kan förändras. Men sen handlar det också jättemycket om att eleverna förstår liksom hur samhället är uppbyggt och att man känner en stolthet. Så vi jobbar mycket med det här med skolan mitt i byn, att liksom skapa en trygg plats som ligger i ett område som inte alltid erbjuder full trygghet resten av dygnet. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen behöver vi förbereda dem på allt det som ska hända i framtiden och att det finns en möjlighet att lyckas för alla. Vi har ju en stor uppbackning från förvaltning och stad och framförallt handlar det om ett stöd i rektorsrollen. Och det är en enorm trygghet. Och det gör ju också att jag som rektor kan känna att jag kan prioritera pedagogisk verksamhet i större utsträckning. Vi jobbar mycket med kollegialt lärande. Tanken med det är att vi lär av varandra. Att lärarna använder varandra som lärkällor. Och det bygger på att man först har en öppenhet och tillit till varandra. Så det tror jag är jätteviktigt att bygga en tillit. Jag heter Mikael Kaspar. Jag är rektor i Grimstaskolan i Stockholms stad.